Östgöta teatern är ute på turné. Efter 18, en föreställning som bygger på att vi åker ut till en plats, i detta fallet med Alexander. Och så gör vi en föreställning tillsammans med det lokala kulturföreningslivet. Nej, det är ju vemodigt att det här är de två sista föreställningarna nu som vi gör av den här fantastiska turnén. Där vi har fått möta lokala artister som har gjort den här föreställningen fullkomligt oförutsägbar. Det har varit allvarliga, seriösa dikter om döden. Det har varit roliga revynummer och det har varit allt däremellan. Då har vi ett jätteangenämt problem, för vi vet inte hur vi ska få in alla. Vi måste möblera om. Vi kommer att möblera om. På plats med alla som vill komma. Ja. Jaha, du är lärare, undervisar vi. Många av dem ska ju dessutom då hjälpa till att sälja biljetter och koka kaffe. Så att det engagerar en hel by det här projektet, vilket är underbart. Och belyser det faktum att det är intressant att allt roligt händer i städer. Det finns massa roligt som händer i till exempel Alexander. Det är superhärligt.